Ja. Ok, nå har vi Duncan. Det er ungefær en time fra Victoria, der vi bor. Vi skal gjøre en scen med... Vi har en høk med oss nu, som skal flyge rundt og gjøre lite coola grejer. That's the wind carrying them there. Där har vi öken och en jävligt bra tagning. Här är min pojkvän som jag ska snart dumpa. Men ja, det kommer nog bli väldigt bra. Så att, ja, vi hörs senare. Tell ya, my heart is freaking out when I held ya. Even in the best of days, love will be hard and hearts will be faking. Maybe you're glistening. Yeah. I see it in your eyes that you're listening. But do you ever understand? Okej, det är alltså dag 2 här ute i Duncan och idag ska vi filma lite när jag sjunger baklänges och så ska vi spela det baklänges så det blir som att jag sjunger framlänges fast det blir lite konstigt. Så att det blir nog riktigt coolt. Så att det är lite vi ska fixa, bygga upp lite. Yeah, we need this chain off from her necklace. Rekvisita och så får vi se hur det blir. Good. Somehow we need to get your stuff flying farther out there. Okay, I can do it. Then you believed in me. You took me by my hand and told me that I'm here.